Här har jag kopplat 4 citroner seriekopplat till en diod, en sorts lampa. Och då är det meningen att jag ska få en sluten strömkrets och att de här ska fungera som batterier. Det jag har stoppat ner i citronerna är bläck, metallbitar av en metall som heter zink och av en annan metall som heter koppar. Och jag vet inte om det syns på kameran där, men jag ska ta lite närbilder på det här så att ni faktiskt får en bild av att de här citronerna fungerar som ett batteri och får den här dioden att blinka eller lysa. Det kommer närbilder på detta så det förhoppningsvis syns bättre. Men det här är ju grunden för ett batteri. En sur lösning som jag har här, alltså citronsaften, men också 2 olika metaller. Och de är kopplade som ni ser i serie här. Men jag ska försöka ta lite närbilder på lampan som blinkar. Vi tittar på den uppifrån. Nu ser vi tydligt att citronerna med zinkblock, zinkbläck och kopparbläck producerar en ström som gör att lampan blinkar. En gång till. Nu syns det ända därifrån. Citronbatterier.